Hej på er, idag har jag en skitspännande video. Jag har inte gjort något sånt här liknande på så länge. För jag kom in på Wendela Nilssons kanal häromdagen. Där hon gjorde så här att testa nyheter och alltså hon testar allt. Inte bara nyheter utan allt. Alltså dricker hit och godis dit. Och då kände jag liksom att nej, I need to bring Lisa testar back. Så att det är precis det vi ska göra idag. Nu ska vi se, hur vill jag ha mina halsband? Bestäm dig kvinna. Så jag har varit iväg och hittat massa så här nyheter på både alltså chipsaktigt, godisaktigt och en dricka. Och vi ska helt enkelt ta och testa det här. Även kakor, alltså ska jag visa allting först innan vi sätter igång och testa? Jag tycker typ det. Så den enda drickan vi har, jag vet inte hur ny den är, men jag själv har inte testat den så därför vill jag testa den. Och det är den här Coca-Cola energidrickan. Så att det är B-vitaminer i. Great. Jag tog inte och köpte den här typ Fanta, alltså den svarta Fantan, blodapelsin heter den. För att alltså, jag har redan testat den när jag sett den i en av mina vloggar tidigare så att det är liksom inte så här nytt för mig direkt. Jag går igenom lite snabbt så vi bara kan sätta igång, alltså riktigt. Det här, OLV Cheese Snowballs. Alltså de är vita! Och så är det white cheddar and sour cream. Alltså det här är sjukaste jag har sett. Juleskum 2019 polkagris. Ni vet ju, jag älskar polkagris. Kina salty snacks. Alltså det har blivit en grej med sån här salty snacks. Alltså att det är liksom choklad och salt. Kanderade mandlar. Vi har djungelvrål. Och vi har bridge. Och sen så har vi det här. Ballerina kanelbulle. Och sen den här. Jag vet att Candy People skickade den här, de som har gjort dem. De skickade dem här till mig. Men de skickade till fel adress så att de är nu uppe hos mina föräldrar. Så jag tog och köpte de här i alla fall. Och jag är så taggad på dem här för att jag älskar deras som de har gjort med Piggelin. Alltså det är en av mina favoritgodisar. Och det här är Calippo. Vilket är en av mina favoritglassar. Så jag är så taggad på dem här. Så det är det vi ska testa och ja, jag tycker helt enkelt att vi tar och sätter igång, jag är så taggad. Så jag tycker typ att vi ska börja med att öppna den här drickan så att jag har lite att skölja ner med liksom under videons gång. För att alltså, jag är ju den som dricker hur mycket som helst. Jag blir så törstig så snabbt. Ja, luktar ju ändå cola alltså. Det hade varit jobbigt annars. Botten upp. Alltså den smakar ju Coca-Cola men sen så kommer den så här märklig smak. Den är typ en typ av wannabe Coca-Cola smak, ni vet. Vet vad jag menar? Det känns inte som originalet. Men alltså jag tycker inte typ att den smakar så mycket alltså energidryck. För att energidryck har ju en typ av alltså smak och eftersmak typ. Så att jag gillar inte många energidrycker för att just på grund av det. Den var ju OK men jag kommer inte köpa den igen. Alltså det är så, det är liksom en grej som man köper en gång för att testa och sen så aldrig mer liksom. Utan man går tillbaka till sina favoriter typ. Vad är den? Typ 3 av 5 alltså helt OK. Kina salty snacks. Alltså jag har typ aldrig ens ätit originalet. Men alltså jag antar att det är typ... Ja, det är ju puffar och så är det liksom choklad runt menar jag. Men att de här är då med salt i. Och jag vet att OLV har ju de där typ salty snacks, alltså liknande. Som har blivit väldigt stora. Men jag har nog bara testat det en gång alltså. Jag minns inte ens hur det smakar. Åh, de var ju stora. Ja, vi tar och testar. Alltså, vart är det salta? Jag känner inte av det salta. De ser ut så här nu ut. Ja, det är liksom en puff som du vet. Men jag känner, alltså jag känner inte av något salt för 5 minuter. Vilken besvikelse hörni. Så det smakar bara puff, alltså en sån puff. Och choklad. Mm. Well. Jag ger dem en typ 2 av 5. Nu vill jag hålla någonting gott och då går jag över till mina trogna skumtomtar. Skumtomtar är på riktigt alltså typ ett av mina favoritgodisar. Jag vet inte om den är ny, för att här står det faktiskt svenska folket har röstat, favoriten är här igen. Juleskum med polka för dig min kära vän. Har den funnits innan? Ah, ja. Här har vi dem. Vita och rosa. Mm. Ja. Nej men de var väl goda. Alltså grejen är att jag hade ju hellre föredragit skumtomtar för sig och polkagris för sig. Men de var goda. De får 3 av 5, så det är ändå bra. Men samma sak här, alltså det är inte något jag köper igen. Utan då köper jag hellre grejerna för sig liksom. Alltså det är typ en grej så här när företag som har redan en skitbra produkt försöker göra något nytt och lite spicy liksom. Det skiter sig totalt, man vill ha originalet. Men, nu tycker jag att vi tar de här. Plopp.
Den är väldigt tunn, så jag fattar inte vart kommer liksom geggan vara, men det lär vi väl märka. Och det är då kanderade mandlar. Jag har faktiskt börjat gilla mandlar och cashewnötter på det senaste. Fascinerande grejer. Alltså bara doften av choklad, alltså jag dör. Alltså jag har den senaste veckan haft världens grövsta PMS, grövsta mensvärk. Alltså Carl var så fin häromdagen. Han gick och köpte risen och skumtomten till mig. Mitt hjärta. Okej, vi tar och testar nu då. Oh ja. Alltså jag gillar ju den här chokladen väldigt mycket. Jag tycker att det är en bra choklad. Dock, alltså det är inte någon plopp i, utan det är bara choklad och sen så känner man lite crisp. Men jag gillar ändå när det är lite så här krispigt i choklad. Så den här tycker jag ändå om. Alltså jag är ändå rätt basic också. Det behöver inte vara så himla fancy eller så här spicy liksom. Och när det är de här mandlarna så är det lite så här, för de är kanderade, så det är så här sött liksom. Det här gillar jag. Jag är faktiskt den här 4 av 5. Så tänk det här till liksom ett glas mjölk. Det här gillade jag. Ska vi ta den här bridge också? Alltså, ni ser de här godisarna. Är inte det typ, alltså... Jag vet inte, jag har nog aldrig ärligt talat tagit dem när jag har plockat godis. För att det är typ så här något som min pappa skulle ta typ. Eller vad är det ens? Är det typ bara att det är lite sockerlager runt, eller man ska säga, som är krispigt och sen ser choklad i? För det kan jag tänka mig är gott, för att det är typ som M&M's då. Eller? Nonstop kanske det heter. Den är god, men inget så här speciellt. Det är också en grej som jag bara skulle köpt en gång. Alltså jag skulle hellre kunna tänka mig att gå och köpa den här faktiskt flera gånger. För den gillar jag, den var nice. Fan, vad får jag den? 2,5. Average, ok. Alltså jag vet ju att alla sitter och väntar på de här, men vi tar dem sist, alltså jag orkar inte. Jag är så taggad på dem. Ska vi ta ballerina, hörni? Jag är egentligen inte så här superförtjust i kanelbulle. Och det här ser ju inte lite otäckt ut. Alltså den ser typ grå ut. Ser ni? Och typ, alltså den ser typ möglig ut, för att det är typ... Nej, det kanske är socker. Det är typ så här konigt. Vi tar ett bett bara. Jag är liksom inte den kaktjejen höll för den delen. Det är liksom inte min grej. Smakar ju absolut kanelbulle. Alltså verkligen den geggan. Så att gillar ni det, då kommer ni älska det här. För att det här var verkligen rakt av, alltså helt kopia av den smaken. Så det är skitnice. Nej, men den var ändå god. Alltså till ett glas mjölk typ. Doppa, doppa. Det blir bra. Den var ändå god. Alltså den får en 3 av 5 alltså. Calippo. Alltså jag är så taggad på den här. För som sagt, jag älskar ju de från Candy People som är... Piggelin, alltså det är en av mina favoritgodisar. Det här kan bara bli bra. Förresten, den här tröjan kan jag länka i beskrivningen. Ni ser, alltså den här, alltså den är så höstig. Och den på riktigt något av det mysigaste och skönaste stickade tröjan jag har i min garderob. Alltså, ser ni bara på det här. Jag länkar den i beskrivningen. Det är liksom hårda godisar. Perfekt. Nej men alltså. Det här är för bra. Alltså den smakar ju exakt Calippo. Alltså jag har en grej för såna här typer av godisar. Bara sitta och typ suga på grejer. Jag har blivit besatt av typ klubbor. Bara sitta och suga på någonting. Nej men det här var för bra. Jag vill inte spotta ut den nu. Alltså 5 av 5. Så fruktansvärt gott. Nu kör vi den sista plopp innan OLV ostbollarna. Alltså jag är livrädd för dem. Men detta är då djungelvrål. Och alltså jag har aldrig riktigt varit den som... Eller vad är det? Jag har bara ätit djungelvrål några gånger. Men då har det liksom varit för mycket typ. Alltså de är väldigt sura här för mig. Men jag kan tänka mig att det kanske blir gott så här. Ja, jag vet att 17 alltså. Vi testar. Mhm. Ja, de är typ... Alltså det är typ som karameller. De är liksom knastriga och inte mjuka som... För jag, vissa är de mjuka, de originala till och med, man ska säga. Ja, den andra tyckte också var lite kul. Oj, spiller jag nu. Ska jag vara ärlig, jag lär inte köpa den igen. Men jag lär njuta av den här tills den är slut. Carl kommer gilla den. 2 av 5. And now for the grand final. Alltså. Jag är så taggad. Jag älskar ju alla de här, alltså ostsnacksen från OLV. Jag är besatt av de där, vad heter de? Crunchy. Heter de crunchy snacks? Nej, vad heter de? Crunchy. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Nämen! Alltså jag tror det här kommer vara bra. Ser ni? Alltså de är på riktigt vita. Okej, alltså ostbollar, det är en besatthet. Nej men vi tar väl testar. Okej, ost och sour cream.
Nej men hörni, nej men det här är det sjukaste. Alltså det här är så fruktansvärt gott. Alltså jag kommer typ gråta när de här försvinner. Nej, men det här är så bra. Det här är så bra. Jag trodde faktiskt inte att det här skulle vara så bra. För att alltså, originalet är ju det bästa någonting. Så att när de kommer med något sånt här, det blir lite så här, I don't know. Men det här var ju inget snack om saken. Ni måste testa de här. Tyckte ni att det var kul med den här videon? Ta en sån och tryck en tummen upp. Och sen att ta och kommentera. Har ni testat någon av de här grejerna? Vad tyckte ni? Alltså, för det är så sjukt ändå hur man kan tycka så olika om grejer. Det är ändå fascinerande. Om ni tyckte om detta konceptet att jag testar nyheter så gör jag jättegärna det igen. Hoppas att ni tyckte det var kul att kolla så får ni helt enkelt höras jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!